Självklart mycket, mycket nöjd med våran vinst. Första perioden tycker jag väl är inte så bra. Jag tycker inte vi är på plats överhuvudtaget. Spelar slarvigt, spelar mindre bra. Tar inte kampen riktigt utan är passiva och försiktiga. Sen tycker jag nog ändå allt eftersom matchen går andra och andra perioden. Framförallt är jag ju några små justeringar i laget mitten på andra perioden. Jag tycker att vi börjar skapa, vi börjar rotera mer, få mer energi i laget och utifrån det lyckas vi också göra mål. Så att andra och tredje perioden är jag trots allt nöjd även om det finns en hel del skönhetsfläckar i vårat spel. Jag tycker att svåra matcher mot Växjö, jag tycker att det blir en konstig hockey. Jag har liksom svårt att bedöma matcherna riktigt så direkt på. Man behöver nästan titta på det utan det blir väldigt flängigt och jag tycker det känns oorganiserat på något sätt. Men totalt väldigt nöjd med grabbarnas insats. Vinner, de jobbar hårt. Vi vinner matchen och det är det som är det viktiga. Det är poängen som räknas. Självklart nöjd med första linjen som jag satte ihop. Att det är väl de som producerar allting i stort sett. Så att Patrik som två, Thoresen två assist och två mål. Och det är jätteskönt för honom som ändå är en målskytt. Och de behöver göra mål för att bli bra. Mantas stabil som vanligt i målet. Och blir vi bortskämda med han spelat väldigt stabilt och lugnt målvaktsspel. Så att totalt sett väldigt nöjd med insatsen. Sam, jag tycker vi startade matchen bra. Jag tycker vi, förutom att vi inte tar betalt i första, så tycker jag att vi sätter upp ett bra spel. Jag är nöjd med hur vi vänder spelen mot Djurgården och jag tycker vi hittar bra vägar in och vinner fast mycket puckar. Sen i andra så blir det lite typisk andra periods hockey med spelare bakom varandra. Och säkert inne på det också, det, liksom, det flyger och far fram och tillbaka där de gör sitt mål på... Inte just på det, men just en snabb spelvändning där jag tycker vi ska ha lite bättre beredskap. Sen är det lite surt, vår box, jag tycker vi gör det för jävla bra där och sen förlorar vi någon kamp ute vid sargen. Det känns som att vi har en kille som går omkull ute vid sargen och den kille som står bakom och kommer in och Brodin där och får göra 2-1. Det är ett tufft mål att få, det kändes lite som att vi inte kunde skaka av oss det när vi började tredje sen, utan Djurgården tycker jag är hetare och bättre än oss. Startar på tredje och då gör ju de också två mål. Sen blir det lite kamp om när vi får in tvåan där, men det är ändå lite för långt ifrån. Och det som är väldigt positivt för oss är att det finns ingen tid för några möten, några grubblerier, utan det är cykla ner, äta, sova, komma hit imorgon, matchmöte klockan 11, sen gå tåget till Stockholm och så ska vi upp mot järnkaminerna igen. Tackar. Några frågor? Hans, du berättade att du ändrade i kedjorna gick i matchen och satt ihop Sörensen, ja. Salmen och Thoresen. Ja. Vad var din tanke? Ja, det var tanken bara att få lite energi i laget och det vart det ju. Säger du om Thoresen? Jobbar mycket hårt och har gjort det hela tiden för att komma i form. Han har ju liksom haft sin skada som han drogs med och har jobbat kopiöst hårt för att komma i form. Jobbar extra hela tiden och visar de andra grabbarna hur man ska göra. Så att, självklart är det skönt att en sån spelare får utdelning som idag. Sam, boxplaymål, insläpp igen. Och det, sen det, jag tycker det tuffa lite emot oss där. Alltså för det mål som kommer idag, det är en kamp ute på Sarno sagt. Och så, jag sa det inte rakt ut, men jag tyckte att Brodin trippade Josefsson på vägen ut från. Sen är det en tajt situation, så det, jag säger inte att det är en medveten grej. Men det kändes som att han får in sin klubba på skridskorna på Josefsson. Han ramlar, då kommer han in på insidan. Det är tufft att skydda sig mot. Sen hade vi egentligen bara det, va? Idag. Ja, det var ett boxplay. Ja. Är det tufft att, så att säga, få ett boxplay och det ringer? Och ni har haft problem där tidigare, så att säga. Både och. Det blir ju inte tuffare idag som inte fick några fler. Så det påverkar ju inte oss mer under matchen så, tycker jag. Då blir de lite mätta och belåtna och vi kommer ut jättehungriga och tar tre mål.
Nej, jag vet inte faktiskt. Vi spelar ju 3-4 dagar i veckan och en stor del på den här nivån är att lägga matchen innan bak och så kliva in i nästa med öppna ögon och öppet sinne. Så det, jag hoppas ju för våran del att det ska få oss att vara ännu sugnare på att starta matchen ännu bättre imorgon. Spela